Sigrun Brandt, nu avgjør Fotland og Linda blev Karlsson vinnaren av X-Factor 2009. Hvordan har du det da? Ja, det är fint. Hon var en verklig vinnare. Det var en helt säkert. Kämpa härst och då det ordentligt väl att synka och synker som en angel. Så var det för det att vara vi i som stora showen där flera miljoner hittar efter X-Factor att vara värsta ur förrjun. Alltså, jag gör det bara Arne för att jag också slett om sen hittar det jag också bara om att det ska vara festligt och jag ska vara i Essen och ta er så att jag faktiskt också angående om det. Jag sa gott att vi var skutcha när så men inte det var i Nekvonstoven och i Danmarksgeisen. Slett inte. Var du nöpt till ni avrige på? Alltså, när nog vi är för hitcha efter det var ändå sent att det öl ofta det var simpelt så god stämning där att jag hörde inte alltid vad det faktiskt sötte. Och det som är sport om först måste Europa spårningen och i Euro Adamon. Och så faktiskt har runt det Europa Sverige efter och jag hörde inte alltid vad det sött så jag rönte bara nicka och då var och smilas till det där 80 så det är jag vet inte det var god det släcka med dem hur det gänges. Sigrun, hälsar du att kvalitet har varit en seger för föringar? Ja, det går så det säger för jag här alltså vi visar vid tonläggare och det är inte första för heltra vid där vi fram i 8 och ändå har vunnit jag snitt där ju går Sölje och Ragnar George nummer 3 alltid där var isen ja. Så absolut alltså vi då visar att det är sko kram och jag för en gång helt säkert. Och idag kommer till Sinja och att dansa så visar vi två att de har föringar vinna av dönom. Helt till att föringar är bättre än Danny. Alltså, jag ska inte säga att det är bättre än där men det kan ska ta vi det är så lite låtarna vi det är inte läxan färna ut i världen alltså det är såna kappingar som ska vara och så kommer vi för en garbjörk fram och så visst att vi simpelt sparkar det ut där vi. Ja, men Sigrun, tack för det och till lycka vi Sigrun. Tack för det, lycka med det.